bättre om man lossar hammaren och så. Det beror på om man vill att allt luktar brinnande gummi eller inte. Det är väl ändå kolfiber, va? Jag tycker brinnande gummi luktar bättre än brinnande kolfiber, men det är jag det. Tjur och taxar! Mycket kebabtallrik. Rätt sagt, jag ska inte säga att jag inte har förstått poängen med kebabtallrikar. Men jag tyckte bättre om kebabben, alltså kebabröra i skolan hade vi någonting som hette, som serverades med ris. Det var fucking fantastiskt. Kebab var inte uppfunnet när jag gick i skolan. Det är märkligt eftersom... Hur går det för Rönn med sin Hornet? Rönn är startad. Jag provar att köra originalkonfigurationen. Okej. Okay. Jävlar, här skjuts det luftvärn också. Det är nog lika bra att jag drar. Roligt är att egentligen så ska fiendens flyg ha specifika zoner som de ska patrullera, men jag misstänker att jag vet exakt vart det har gått fel på den punkten. Inte för att jag tror att Hawk-robotarna kommer att misslyckas. Jag tror faktiskt att de kommer klara av det här relativt väl. Airfix, jag är på din vinge. Yes. Nu hoppas jag AP-djuren startar för en gångs skull. Balls to the walls. Och släpper bromsarna. Jag kan ju gott säga så här, A10C1 är ett plan jag aldrig lärt mig. Jag vill lära mig det. Jag har aldrig liksom tålamodet att sätta mig ner med det. Ja, jag kan hjälpa dig om du vill. Någon annan gång. Okej. Okay. Just nu behöver jag hålla utkik på vart fienden kan tänkas befinna sig om de nu är så nära så att de triggar vårt luftvärn. Nej, just det. Det var den vagn funkar inte där. Jag försökte byta robot med pinky-knappen, men den, eller med den här pekfingerknappen, men det funkar ju bara på F16. Ja. Run taken off. Jag går ner på mill och så går mot brytpunkt 1. Flash one. Going down like a sack of potatoes. Run airborne. Got it. Burning and turning like a bitch. Vi har två okända kontakter. Varav en nära och en lite längre bort. Närmaste kontakten kvitterad hostile enligt IFF. Yes, han borde vara min klockan 3. Han är visuell, jag tar honom. Shooter, yeah, Fox 3, 1-5-0. Robotar i luften. Rönn ligger bakom rutan. Jag och en hovt verkar tävla om att skjuta på den här jäken. Frågan är vem som vinner. Jag kollar nog halvtid. Shooter, Fox 2, 1-8-0. Jag har honom upplåst också. Han är borta. Han är nere. Jag ser det. Fått jävla motorfel. Jag återvänder hem. QTS.
Men då går vi mot brytpunkt 1 och ser om vi har lyckats skapa en bräsch i fiendens patrull eller inte. Rönn ligger bakom strax över shooter. Vad flyger du för någonting, Rönn? Hornet med laddad för jakt. Okej, jag har tally på en hornet här. Jag trodde det var shooter. Nej, jag ligger nog lite längre bort mot vattnet skulle jag vilja spekulera. Han ligger bakom en rote. Waypoint 1. Okej, okay. Vill du gå mot brytpunkt 2 då eller hur gör vi? Japp, jag går mot brytpunkt. Gör såhär, du går mot brytpunkt 2. Jag bombar det som finns kvar av mål 1. Och ser dessutom till att få iväg en harm mot SAM-siten som bevakar flygfältet. Yes, det låter bra. För jag vet inte, jag fick en poäng i alla fall för ground target, men det kanske yes, var något men det själva radarstrukturen står kvar. Altitude. Jag vet inte vad du altitude träffade, men det stor radarstruktur står fortfarande kvar. Ja, jag hann inte se roboten. Yes. Är det någon som håller på att landa nu eller? Pickle! Någon håller på att låsa upp mig. Nej, det var den. Missade! Med första vändan bomber. Jag fixar Magnum. Engine right. Motor fel. Höger motor. Engine left. MiG 29 har jag som låst. Har du satt på så att random saker kan hända? Nej. Men det verkar som motorerna fortfarande är frost, så... Vänta, det är om dina eller Pines? Skjuter. Jag är lite upptagen just nu, jag hinner inte diskutera motorer som fortfarande funkar. Pickle! Där! Radarn är utslagen. Jag går väldigt lågt och fäller remsor. Tror du har låst på ett mål klockan 12, låt. Fuck. Jag blev nedskjuten, precis. BTS. Yes, nu skjuter de på mig. Ja, de har massa midfri. Fox 2. Springfield, Gwen 1. Overlord, Gwen 1. Merged. Nära, men det får inte ingen höra. Dessvärre så måste jag fälla all min last nu för att komma undan de här jäklarna. En måltavla klockan 12. Och en måltavla bakom mig. Det här ser inte bra ut nu. En måltavla damp precis nere i backen. Två måltavlor bakom mig. Ho! Det där var för nära. Vad är det där för någonting? Det är en MIG. Som vi ska skjuta på. Guns.
splash one fulcrum. My position! Sådär, ja. Altitude. Springfield 1-1, Overlord 1-1, Bra 16341 at 5000 knots. Yes, och den sista hänger fortfarande på mig som något slags elakt klister, ser ut att vara en fishbed. Altitude. Är det någon som är i närheten här? Vi är nedskjutna allihopa. Okej, Shooter går väldigt mycket defensiv tillbaka till Lanapa. Ej att förväxlas med Ayanapa. Wow, fuck, där dök en Fulcrum till upp. Må han gå i backen, den jäken. Head to head. Fan, missa! Okej, så jag har en fishbed bakom mig. Ett flygplan som skakar. Och rent generellt en usel taktisk situation här. Jag går lågt. Och ser om vi kan... Okej, så där har vi de två jävlarna. Jag har inte bränsle nog att stanna i den här fighten bara. Shooter går rakt mot flygplanet 6. Lågt och snabbt. Så får jag hoppas att bränslet räcker. Lågt och snabbt är inte direkt det bäst bränsleekonomiska jag kan tänka mig. Alltså jag har ju krymsk om jag verkligen vill nödlanda, men det vill jag inte. Du ser att vi är ett par stycken här på plattan. Ska vi försöka dra iväg i samlad trupp en gång? Mål nummer 1 är i alla fall förstört. Så man kan gå vidare mot mål nummer 2 eller 3. Jag har fortfarande en i häcken. Men jag tror att det är bäst om luftvärnet hanterar den jäken. Jag kan alltid landa på krymsk om bränslet tryter för mycket. Men jag kan inte tanka där. Just nu är jag lite orolig över min bränslekonsumtion rent generellt. Är det klarstart? Precis när jag trodde att jag faktiskt hade tappat låsningen så började det på nytt igen. Fan, jag har en. Jag måste vända. Jag behöver dra ner på gasen om jag ska hinna tillbaka i tid. Vilket inte riktigt är det jag vill göra om jag har en boogie i baken. Jag hoppas din boogie inte går på mig. Det är mycket möjligt att han gör det. Därför att du är antagligen ett mycket mer lockande mål än vad jag är. I dagsläget. Vad är din bränslestatus, Shooter? 2000. Ja, men det är nog ingen penning. Alltså, den bränslestatusen har gått stadigt nedåt. Men jag tänker försöka ta lite höjd och där försöka få lite bränsleekonomi på det viset. Alltså, du har typ så här två bogis mellan dig och basen också. Tack för de goda nyheterna. Ja, välkommen. Ah, fuck it. Jag saktade ner och bogin bakom mig tog det som en inbjudan till att dansa. Det känns som att jag får... Det får bära eller brista. Antingen så räcker soppan eller så räcker det inte. Altitude.
Där har vi den där jävla fishbädden igen. Alltså jag kan inte dra på EBK:n, då kommer det gå åt för mycket bränsle. Jag kan inte slåss med honom heller, för jag har liksom inga winders kvar. Jag har bara mina auto... Om någon har chansen, kom gärna och hjälp mig. Uppenbarligen kan jag hålla distansen mot honom. Fuel low 15 000. Eller 1500. Jag kommer passera Krimsk när som helst. 16. Han sköt ut sig. Jag tar den där som en maneuverkill. MiG-21 har skjutit ut sig. Vad har de muska för vapen? När det gäller missil. De har... Jag kommer faktiskt inte ihåg vad jag gav dem. MiG-29 har ju uppenbarligen mer kvalificerade vapen då, men... Mm. Shooter ligger under... ligger på 900 kilo och stiger för att gå i raka vägen in mot Anapa så fort som bränslet tar slut. Springfield, Gwen 1. Overlord, Gwen 1. Bra, 327. Jag drar också ner till gasen något och hoppas på att det hjälper. Vad fan är du någonstans? Vem pratar du med? Jag har ett rött eko här som försöker smita in mot basen. Jag ser som att du börjar med att komma och hjälpa mig istället. Jag blev precis upplåst igen, men den okända är antagligen en fishbed som ligger minst... Ja, jag har två kontakter. Min klockan 3, jag ser inte vad de är för någonting, men en av dem är definitivt en fishbed. Springfield, Gwen 1, Overlord, Gwen 1, bra, 0-0. Jag har låst den hos den. Shuru kommer behöva banan på Anapa. Splash one. Buddy spike. Jag måste säga att... Enfield, waypoint. Så, nu där är vi cat i alla fall. Jag har varit ute över havet här, så jag har lite... Shooter har 450 kilo kvar och det känns som att jag borde använda mina sista hydrauliska krafter till att fälla ut ställ och klaffar. 19,7. Han är högt upp den jävla. Vad är det där för något då? Det är en Hornet. Vi har ju någonting rött här precis i närheten någonstans, men jag kan inte hitta honom. Det är en 21. Nej. Fan om inte det var samma 21 som Piff plockade. Ja, jag tog en MiG 21. Då borde det vara allt, tror jag i alla fall. Jag kan säga att det verkar som att han skadade mig. Alltså, det verkar som att han är på väg ut efter våran AWACS. Fast då borde luftvärnet plocka honom, tycker man ju. Ja, jag vet inte. Jag kan rapportera in om luftvärnet öppnar eld, men jag har tappat honom från min radarvarnare i alla fall. 250, jag landar Anapa, jag ser till att ingen är på banan, säger jag bara. Buddy Spike. Ja, jag är också upplåst av en Hornet. Ja, kanske oversplash. Frågan är om det där är ett riktigt eko eller om det bara är någon jävla... Skuggeko. Ja. Ja, den där röda får jag inget grepp om den heller.
150 kilo. Jag har någonting med låst på mig i alla fall, vet fan vad det är. 120 kilo. Det är någonting som befinner sig över Anapa. Är det någon av våra? Jag flyger precis bakom AWACSen här. Någonting flyger lågt över Anapa just nu. Ja, jag ligger ganska lågt, men jag lyckas inte få fast det. Jag ser inte lågt. Jag ligger lågt och är på väg mot flygbasen. Okej, okay. Jag misstänker, då utgår jag från att det där är någon av oss alltså. Inte för att jag har något val, jag har 70 kilo bränsle, 60. Du som är, vem är det som är C? Vem är det som är nummer 3 i Hornet-listan? Ja, det borde vara Double Tap kanske. Ja, för Double Tap ligger... Ja, det kan vara jag. Han verkar ligga på 19 000, Mach 05. The bad guy. Yes. Tack. Aj, det där blev lite hård landning, men under omständigheterna hade jag inte riktigt någonting annat att bjuda på i det departementet. Ja, jag kommer med en A-10 för att fixa Peter. Sen. Got him. Jag har låst... Fox 3. Fox 3. Jag fick RVR varning. Och det skett på samma double tap, tror jag. Slut på bränsle. Splash va? Bara så du vet, det är möjligt att jag inte tar mig av banan. Jag ska försöka ta mig av banan på din inertia. Och så ska jag försöka... Men jag borde vara vid änden av banan. Men jag fick slut på bränsle precis när jag rullade över banan, så alla mina system är döda. Ja, A-10 har starkare bromsar än vad F-18 har, så det borde inte vara något problem. Det största problemet är att jag kan inte se min hastighet någonstans. Jag... kom igen, lite hydraulik! Ge mig lite hydraulik! Nej! Fan också! Gräsmattan, here I come! Jag hade inte hydraulik nog att få olja till bromsarna. Så 5 meter in på gräsmattan! Jobbigt.